God dagens. Sitter jag här i kajan och dricker kaffe efter att ha tagit en tank. Och jag kunde inte låta bli att riva ner en såg som jag köpt tillbaka. Den där. Det har kommit någonting ifrån vad jag kan tänka mig vevhuset och smacka upp inne i cylindern. Där. Men det kan se obehagligt ut. Men det där är ingenting att bry sig om. Det är bara honare att försöka slipa bort den där och få den därifrån. Och det är görbart. För den sitter på en spolvägg. Spolkanalsvägg. Så det. Det ska vi fixa. Sen tror jag nästan att vi försöker fixa det och porta på den där. Eller om vi ska göra så här istället. Vi kan fixa cylindern. Så gör vi en ny packning där. Kanske tvätta cylindern lite grann. Så får vi se om vi kan rädda kolven. Eller om vi köper en ny. Jag är nog... Ja, en nagelfil går ju faktiskt. Bara få ur kolvringen. Den där skadan är ingen fara. Så det som händer det är ju att den får mera bränsle. När motorn går. Och ja, det är ju inte en fin kolv. Det är inte hela hemmets veckotidning det heller. Eller om jag ska höra mig med Tobias. Om han har en kolv till en sån händer. Men skitsamma, den biten löser sig. Men det är ingen fara med själva cylindern bara för att det ser ut sådär. Utan det man gör är att man plockar bort den där pliggen där nere. Och så slipar man av det där. Kanske. Ja, nej, det där går honare. Det honar på det där. Och sen monterar vi ihop sågen. Och testkör. Jag är övertygad om att den här sågen kommer gå inom bara några dagar igen. Kan ändå att jag har en sån där kolv liggandes också. Men jag i alla fall sålde den här sågen en gång. Jag vet inte vad som har hänt, men det är ingenting ifrån vevhuset vad jag kan hitta i alla fall. För att, utan det måste ju vara någonting som har suttit i vevhuset. Och lossnat när... För jag ser att det är en massa skit här nere. Det syns på vevaxeln. Där. Att det är massa rammel som har suttit här i botten. Så att jag tror att vi tar och jag snurrade på det här nålagret. Och alla nålarna är kvar. Så det måste ha blivit någonting som har suttit i den där skiten sen tidigare. Man kommer ner. På något jävla vänster. Men det är skitsamma, det löser vi. En 254 huskvarna. Som ville tillbaka till husse. Sålde en 2159 istället.
Så att jag hoppas att den herren blir väldigt nöjd och glad med den. Jag personligen tycker nästan bättre om de här sågarna. Men det är jag det. Men ja, fredagsgotta. Och ska du ut i skogen alldeles strax igen med nya kläder. Hej på er.